Vi fortsätter. Eh, 2541 står där. Värdet på ett hus har fördubblats under 20 års period. Beräkna den årliga procentuella ökningen om den antas ha varit lika stor varje år. Eh, ja. Den, kanske den här gången. Ska vi titta. Försprungliga värde, jag kallar den för GV, alltså gammalt värde. Vi kallar den A till exempel. Och nytt värde efter 20 år. Och det ska vara dubbelt så mycket. Det ska vara 2A. Och då tar vi, därför att vi har den redan, 20 år. Så ska vi ta potens ekohon, A-funktion. Y är lika med C. Multiplicerar med a upphöjt till x. Nej, förlåt, det var fel. Det vet vi redan vad det är period. Så det ska vara x skulle vi räkna i ja, procent. Och a vet vi redan. Okay, så. Ursprungsvärde är a och mitt värde är 2A, det är dubbelt. Sen multiplicerar med x upphöjt till 20, det är 20-års period. Jag tror jag ska ändra pennan, ni ser inte riktigt. Okay. Då har vi, dividerar vi alla med A, så har vi x upphöjt till 20, det är mycket bättre. Och då har vi, den här är 1 och den här blir Två. Och sen tar vi andra, andra rutan, ur, inte andra rutan ur, tjugonde rutan ur av båda. Så har vi x där och tjugonde rutan ur är shift upphöjt till, men du måste ha tjugo innan. Tjugo och sen två. Så fick jag 1,035 ungefär. 1, 0, det vill säga från 100% eller 1 till 1,035 och då är svaret blir det. 1,035 minus 1,0 så får vi 0,035 och det motsvarar 3,5%. Så huset har ökat sitt värde 3,5% varje år. Lika stor varje år. Där vi nästa. Alla radioaktiva ämnen faller och sänder ut radioaktiv strålning. Mängden av ett radioaktivt ämne avtar exponentiellt med en viss halveringstid. Vid kärnkraftolyckorna i Tjernobyl år 1986 och i Japan år 2011 spreds bland annat ämnet cesium-137 som har en halveringstid på 30 år. Det betyder att efter 30 år återstår halva mängden. Antag att man har 50 mg cesium-137 i början av Okej. Okay. Ställ upp en formell som visar hur mängden cesium avtar. Tar A en penna. Tar A. Så har vi I Eller lika med försprungsvärde C Multiplicera med A upphöjt till X. Så har vi I Eller lika med vi hade 50 från första början, 2012. Multiplicerar med 0,5. Det är halveringstid. Men kom ihåg att vi har 50, var 30 halverar Alltså inte varje år, var 30 år. Var 30 år så blir det halverat. Om man räknar den, kommer ni ihåg när vi hade så här, a upphöjt till x upphöjt till i e är lika med. a upphöjt till xy. E. Så vi ska sätta in den i, i samma som den här potenslagen. Så y e är lika med. 50 multiplicerar med 0,5 upphöjt till en trettiondel upphöjt till X. Så om man räknar en trettiondel, alltså 0,5 upphöjt till en trettiondel äh, så får man 0,9. Så får man den här 50. Multiplicerar man 0,977 upphöjt till x. Er bok har förklarat på annorlunda sätt, som jag, eh, lite svårt för mig att begripa. Eh, det är därför att jag har skrivit på det här sättet. Men eh, ja, om titta, jag tittar lite närmare kanske det är också likadant sätt att räkna. Bino Efter hundra år så har vi y är lika med 50 multiplicerat med 0,97 7, upphöjt till 100 och det motsvarar 50. Multiplicerar med 0,977 upphöjt till 100 så får man 4,88. 4,88 milligram. Det är inte så mycket. Eh, beräkna mängden efter hur många år har mängden minskat med 20%? Så den har minskat med 20%. Så vi har 50. Då ser vi, 0 multiplicerar inte kan man? 9, 7, 7, upp till x. Det här är c nu, förlåt. Och det måste vara minskat det. Så 50 multiplicerar med 0,80. Varför det? Varför 0,80? Därför att den har minskat 20% så det är bara 80% som är kvar av det originalet. Så har vi 40. Är lika med 50. Multiplicerar med 7, 7 upp, till x Delar vi med 50. Så att det blir 1. Så har vi 4. Femte delar kan man få bort dem. 0,977x. Som sagt, om ni har inte lärt er att uh, lösa um, genom logaritmen, algebraiskt sett, så kan ni lösa den grafiskt. Jag ska visa en gång till. Meny, graf. Right. Så so har vi 50. Multiplicerar med komma, komma. komma, en noll Noll nio, 1,0. 0,977 upphöjt till x. Så so har vi draw. Så so har vi zoom-auto, så so att vi ser den. I vår, där kommer den. Vi skulle titta när det är bara 40 då, som är kvar. 40 milligram. Så G-Solve X-Can. Där Så har vi bara 40 kvar. Så det tar Eh, x är 9,5. Är det 50 jag har? Ja. Så det är 9 kvar. Eh, 9,59 år. Ungefär 6. 9,6 år. Så har man, den vi har fått nu är X är lika med Eh, 9,5-9,6 år. Och då vill vi göra det också algebraiskt. Så om jag ska bara ta med en ny bild. Ny bild där. Så har vi, jag ska bara... Om vi, om vi tittar på den här då. Den här. Vi ska använda det en gång till. Okay. Så har vi. Nej, vi behöver inte, vi är här redan. Så, här är vi nu. Förlåt. 0,8. Det är också 50, uh, 4 femtedelar. Om det inte är exakt så behöver ni inte omvandla, men just nu är det exakt. 0,8 Multiplicerar uh, lika med Eh, 0,977 upphöjt till x. Tar vi log till båda, 0,8 är lika med. Jag gör så här direkt x log x07 log 0,977 Dividera med log 0,977 för att den ska vara i 1. Så har jag x är lika med log 0,8 dividerat med log 0,977. Som sagt har jag log 0,8 dividerat med Låg 0,977 så får jag 9,6 också. 9,6 också, ungefär 10 år. Så får jag också x. Exakt samma, 9,59 eller 6 år. Så det tar lång tid. Det tar 10 uh, år innan det blir bara 40 som är kvar. Det tar nästan tio år innan det är bara 40 milligram kvar.